Ja, jag glad. Åh, Ja, just det. okej, börja bara allt då. Hej, vill du se samma? Ja. Kom. Vad fuck gör du? Vad hände så här? Yes! Det blir basen nu, ja. Ja, you first screw Andreas over. Come on. Du får skruva upp den där vi går. Screw you over. Du tar mig, känner vi det? Esperanto campeão. Ja, men jag fjärde grader, men du är allt fjärs, okej? Du får det alla. Do not question it. Hur förstår du en? Didn't question it. I'm a fucking toad in med det. Whatever. Fuck toad. Go big or go. Det är Nej, klart. Nej, klart. Ja, Ja, men vi stannar strikt där med. Jo. Gå och kör lägga dikt. Wahaha! What? Ha? Fan det. Revolution. Revolution, kan du? Ja, jag spelar inte. Nu i tempel. Jag får stressa. Wow! Jag får stressa det. Wait. Man vill se 20. Ja. Du får tag med Janne. Nu har jag inte rätt sett någon gång. Okej. Jag har skuppast Andreas då. Jag skulle vilja bo och tog bättre. Nej, jag failar upp igen. Ganska så. Så man ska plocka en finger faktiskt på. Ligga bett. Akkurat. Jag skulle tog bättre. Hon tog bara lorstöd. Ja, det var bara skräp och bön. Det här är ju en fjärde grader. Nu får jag ju med den svarta köttet. Det får ju en gång som svarta köttet. Jag nöjs att vinna minigame nu. Det är ganska första ett mega. Alltså jag ska Kasta gå. Nej. Nej! Det är pengar nu för mig. Att det är sad. Vi som fick stökta med det. Ja, så är det. Han vill spänka och inte fick kom. Nej, okej. Så hänt i det. Give me your money, see you again. Nu ska man grej. Yeah, Det bitch. får jag framför främst till att vara annorlunda. Det här är rätt så fucking shit i spel. Nu ska jag bara äta en rör fotboll. Flavors is an extremers. I'm charging up, baby. Charging. Ja, det är med så första. Nej. Skulle ju så gott. Nej! Trutcha vi. Nej, tvärför faktiskt. Hektiskt. Okej, bra. Alltså... Först så styr du runt. Jesus, men... Han borde faktiskt ha stått där i sig. Men jag ska... Du kan bestämma kanske ska starta. Och så... Nej, inte så här. Det är för sent. Tyrs mig. Det är samma! Vad ska jag... Inte med mig. Tyms. Oh! Ready? Wow! Jag vet du fucking dabbare! Wow! Wow! Jag kan inte flytta men det går. Så kan jag inte. Kunde du inte dö? Jag helt på att vänta mig där. Så kan jag få så här... Jag visste att du spelade så... Hon väntar redan när jag kunde börja. Ja, men extra. Det tror jag det är allt när rakt och i kellar. Ja. Ja. Jag är först att du gjorde det. Hej dit! It's your lucky day. Tre. Nej, men gott att du sett mig för jag vinner också. Jag som minigamen är... Hvis jag ska få Så det var stöttna... prata där. Hvis jag ska få stöttna så kan Anki få stöttna. Han är inte tvärstockna spel, vad är shit? Så, nu är det alla lever på boy. Han är det bara. Ja. Spelar bra. Spurts ser unga mer så arbetslösa som nu. Yo, where bro? Yeah, man! Donkey bro? Tack.
Donkey bro. Bronky Kong. For forced. Så är det. Okay, let's do this. Basketball. The dynamic duo. Nej, helt det. Inte. En av oss ska kava ner vid tror alldeles svimma helt ner. Och en av oss ska vara uppe på vattnet. Och två uppe på vattnet. Det är inte en giste. Så ska du reel me back up. Go back. Det är nog på det Espen. Ja, och så kan så störa på vattnet med bara flyt i det, tror jag. Okay. Espen Fernandes fick den. Jag droppade Andreas, droppade. Reel me back up! Vill inte sålla! You're on! Jag handskaft. Fuck, jag var så tog en kista. I'm so sorry, man. I'm so sorry, man. Jag startar, va? Slide. Simon vill. Reina. Skupp ett dom. Ikke lov. Du kan ikke slutte, som jeg sier. Ok, for jeg må at det er ikke jeg første. Kjøtt Andreas. Kom. Vi klarar. Nej, jag klarar det. Ok, nästa. För ivrig. Du kan flytta på att ivrig. Det gör vi. En här. Tack med det. Det som är helt skönt görs det är att jag tar kistna och så blockerar Andreas att mig inte. Så jag ska hända. Ja, nu är bara den att sortera. Simon på Andreas. Jag tar gala. Nej, vänta. Nej, jag tar gest. Alltså, jag är helt ogestir. Och så... Biggest mistake of my life. Kanske. Jag är helt ogestir. Du är helt bestämt då. Nej. Jag är helt ogestir. Och så... Okej. Jag snackar runt i rätter. Whoop-de-doo! Ska jag göra snäll? Nej, det tror jag. Nice. Aktivt för det. 1-2 tror jag. Vad så? Nej! You lucky bastard. Okej. Nej. Inte fortsätta se Espen. Nej, så tatt vi. Det är bara 2 ring. 2 ring. Alltså, ett space där och 2 Nej, jag ska bara touch. Okej, det är inte touch. Okej, tjej. Jag ska få tjej. Aktivt var det. Ja, på henne. Okej, Troy. Troy. Men nej, jag vill först handa. Grabbar, ägg. Levi ska inte få sätta. 1, 2, 3. Jag får ju här bara för. Men jag är ett ring lätt. Passa. Du satsar på att han färstötterna ska stjäla från matten. Nej, jag får på ju. Ja, nej. Men så den där rätt att. Nej, du väntar på ett par där. Jag tänker här ju. Visst du satsar på Ska så kan du inte få pengar för det. Ja, men visst du satsar på att det är pengar. Jag satsar. Nej. Fuck. Fair enough. Störst. Ja. Ja, det är en tick. Men nu kan du bolla. Conjure flower. Okej. Sintla. Det här är inte lätt. Inte för Andreas säger det inte. Katter det ska. Alltså, skateboarda. Ska du hoppa på obstacles. Okej. Okej, det ska du tajma. Jag ska tussa fred och tussa och hoppa. Ja. Okej. Okej, Espen, Levi är Ja. restfyllt som är det du är. Yes. Det börjar. 3 stämmer. Ira ska med Andreas. Surprise me. Nej, det börjar nu. Så Levi. Jag ska organisera er tavar. Inte du stämma då. Tavar. Se inte alls som andra satt Stämma då här. inte. Espen? Ja, det börjar på Instagram. Du måste stämma då gångt. Alltså, det Det är det för komma upp att det. Ja. Det är ett spöskotch då, det var. Why me? Andreas!
Alltså att det är inte räknat det tar. Jag hade också Andreas Marta. Det skulle tjäna pengar från Simon, men det är vi. Ja, jag passar. Oh, I'm so sorry, man. sorry. Alltså, inte gör det. Kan du ta pengar? Han kan få. Ett som att bara. Okej, vi kör då. Hör du? Gott Jag att ser du jag. första på mig. Tror du äldre än du får vinna? Ja. Vill jag så säga att du faktiskt är klar det bästa i att läsa secret bullshit shit nu? Okej, Benno. Ja, Det är bara något nej. Att det är så du står det. Ja, it's right. Nej, det är en bok om en... ja. Nej, 2, 3. 4, 5, 6, 8! Ja, Levi. När vi får akta Nej, mot nej, det. jag för 2 och så blir det allt med pengar. Nej, det går inte värsta till pengar. Allt pengar. So far so good. Peach. Wow. Levi, jag skulle vinna upp. Tack för det. That's it for Ja, today. men alltså prediction skills är det ska sitta klappa för. Jag får ju trus. Det går så tal här. What? Nu har jag tjejer trus, det är Nikola. Man kan Take a minute. Kvar pengar så att. 2 pengar tror jag. Jag ska Tar peng. dast vill jag på det 2 pengar please. Kom. 4. Chance! Chance time! Vad? Simon Tordo. Du får tjejer truskån. Chance time med det här i red. Yeah. Let's do it. Go big. Tack pengar från Levi så när jag inte sätter. Vi gör det. The backfire vi hade. Du tog med pengar. Åh, fan. Nej. Ja, men det jag ska göra. Nej. Ställ upp. Tack för det. Skydda de pengarna. Ja, vi byter pengar. Let's do doing business with you. Who wants to be a millionaire? Ja, det är Sean kärlek. men sadly. Det är kärlek. Du ska inte få dem med. Ja, jag är gratis så. Ja. Det står blank nytt nu. Tja, släppa. Levi, Kan jag stänga? No surprise here alltså. Jag är klar med motor. you ain't getting a start this easy. Du ska inte spela business person. Alltså? Nej! Nu ska jag vara på akt. Last hope. Hey! 6. Ja, det är dumt nu. Ja, det är 5 systrarna. Det är faktiskt 20 från byen. Rysk och fors. Nej. Ja, det här spelet. Ja. Åh, jag älskar Det är så Anna gott. Ben, jag älskar detta. Jag vill säga att du missar många pengar och köper kött någon. Det är awesome. Okej, rules. Inte häkta. Stopp dans. Och sen säger Levi, ska vi släppa den igen. Move, jump, attack. Det är visst du får stäcka om knören. Let's do this. Och det är friandligt, man har ju det lite snabbt. Okej. Du ska vara med Levi! Ja, ska man myna? Ja, Jag ska köper inte någon annan. Så Jag är så slidig, så jag är ganska glad. Nej, du klarar det. Nej, inte klart späcka. Nej.